Tjena, tillbaka här med en ny Fortnite-video. Tjo, det är jag liksom. Alltså jag droppar sjukaste matchen, det sjukaste arena matchen jag har spelat på hur länge som helst. Klatschar upp den här matchen, helt sjuk. Så jag vill inte like och prenumerera, så syns vi i nästa video. Bye! Alltså du är en bot, seriously. Oh fuck, I love this one. Fucking wow, that's fucking good. Bro, min loot nu alltså. Jag får nog launcha den här zonen alltså. Hur långt är det? I can see you first, pulling me up in the underground. Okay, so long, I should get it. I'm going to go back.